Sagan om den elaka och felstavade Pomperipossa. Det var en gång, djupt inne i skogen. Där låg en gammal nedlagd bilverkstad som var helt täckt av utslitna gamla bildäck som smakade lakris. Där bodde en vresig gammal raggarkärring som hette Pomperipossa och som dyrkade amerikansk kultur. Hon hade aldrig vunnit en enda skönhetstävling i hela sitt liv. Ja, Pomperipossa var faktiskt fulast i världen. Det hade hon till och med bevis på. Eftersom Pomperipossas favoritdryck var 98-oktanig bensin så hade hon den mest vedervärdiga andedräkten i hela världen. Ja, den var så kraftig att hon kunde använda den som svets till sin nyinköpta HD. Hon hade också en stor puckel på ryggen. Men egentligen var det ett litet minikylskåp hon bar runt på. Anledningen var att där i förvarade hon sina snusdosor. För hon snusade som ett helt arbetslag med svettiga byggjobbare. Men det fulaste med Pomperipossa var ändå hennes gigantiska och snorfyllda näsa. Den såg ut som en blandning mellan en muterad palsternacka och en genmanipulerad slanggurka. Så ful var den. Man kanske skulle ta och spackla sig i nyllet. Just det, min plastikpaddning är slut. Förresten så tvättade jag mig i håret med motorolja förra månaden. Jag tar och lägger in en pilla istället, sa hon och snusade sig ännu fulare. Ja, inte ens hennes egen spegelbild klarade av att se på henne. Dessutom var raggarkärringen Pomperipossa naturligtvis mycket elak och kunde trolla. Pomperipossa kunde nämligen förvandla människor. Och varje gång hon förtrollade någon blev hennes enorma näsa ännu längre. Det var hennes straff. Som i alla andra sagor fanns det även här ett ståtligt slott. Där bodde en prins och en prinsessa. Prinsen var korkad men snygg och hette Pippi. Prinsessan såg ut som en liten vovve i facet, därav namnet Fifi. En dag var kungabarnen ute och joggade i eljusspåret. Med sig hade de sin fisförnäm hovmarskalk. Man kunde tydligt se att han var fisförnäm eftersom han hade putsat sina vita jumpadojor med vit skokräm. Hovmarskalken kunde bara säga korta ord som eller. Om det var för att han var fisförnäm eller bara hade talfel vet jag inte. Ja, skitsamma. Ja, vad är det? Svarade hovmarskalken, som betydde att det rann snor från hans näsa och att han måste hem till slottet för att hämta en näsduk. Men barnen måste lova att vänta på honom tills han kom tillbaka. Ja, stick hem och hämta snorpappret du. Vi väntar här så länge. Eller hur, syrran? Ja, visst, det gör vi. På hedersord! Hojtade kungabarnen och såg så där lite lagom fulla i fan ut. Bra! Sa den fisförnäme hovmarskalken och vände på jumpasulan och struttade hemåt. Men nu blev det fart på kungabarnen. Hurra! Äntligen stack dråkproppen hem! Jag hatar att jogga! Jag med! Nu kan vi göra vad vi vill! Vi kan vara precis hur precis som helst här i skogen! Släpp! Då plötsligt fick den korkade prins Pippi en lysande idé. Fifi! Jag vet! Vi virrar bort oss i skogen! Precis som de där andra syskonen Hans och Greta gjorde i en annan saga. Ja! Vad kul! Det gör vi! Kom igen, Fifi! De båda korkade kungabarnen sprang hojtande in i den djupa skogen så som endast ett par korkade hojtade kungabarn kunde springa in i den djupa skogen och... De drog iväg i alla fall. Efter flera dagar hade de verkligen virrat bort sig i skogen och utmattade och hungriga korsade de en magisk bro som ledde till en viss glänta djupt inne i skogen. Syrran, jag är så hungrig att jag skulle kunna käka upp ett bildäck. Jag med. Men kolla brorsan, en stuga gjord av bildäck. De korkade kungabarnen trippade fram till bilverkstaden på ett ganska löjligt sätt. Där slet de loss ett bildäck som smakade lakris och började genast äta.
Men då stack Pomperipossa ut sin fula kram. Håller ni på med snorungar? Ska ni käka upp hela kåken för mig? Lugn, syrra, lugn. Jag tar hand om det här. Ursäkta oss, o vedervärdiga raggarkärring. Men vi är bara två kungabarn som har virrat bort oss i skogen. Vi var så hungriga att vi visste inte vad vi skulle göra. Dessutom så är det ingen i hela världen som vet att vi är här. Ja, så på så sätt! Det var korkat sagt av prinsen. Men vad kan man vänta sig av en sagoprins? Pomperipossa tog tillfället i akt. Men vill ni inte ta och komma in i stugvärmen och värma lite? Så kan vi ta och lyssna på gamla morsiga Elvis-låtar. Och så kan ni få provsitta på min nya fina HD. Elvis, blä, tänkte kungabarnen. Men att få provsitta en äkta Harley Davidson, det var något att hänga i gran i. Väl inne i stugan satte raggarkärringen Pomperipossa på sina gamla Elvis-plattor, trots att barnen inte ville höra. Bra musik, va? Visst! Men du, hur blir det med provsittningen av din HD? Just fanken, det hade hon förträngt. Sin käraste ägodel. Skulle de sitta på den, skulle alla sitta på den. Men okej då, sa hon, bara för att barnet inte skulle dra därifrån. Okej, sitt bara då, men låt det gå fort. Skitungen. Prinsen och prinsessan kastade sig upp på hojen och lekte våldsamt med den. Pomperipossa såg på med förskräckelse i de röda ögonen, men plötsligt kom hon på varför hon egentligen bjudit in dem. Jag är hungrig! Sa hon och viftade med händerna och uttalade två magiska ord. Yay, are you in? Och vips hade hon förtrollat prinsen till en gigantisk och fettdrypande amerikansk hamburgare. Och prinsessan hade blivit en lika stor och fettdrypande låda på fritt. Men då kom straffet. Nej! Nej! Min näsa! Pomperipossa blev förskräckt och rörde sig likadant som monstren brukar göra i dåliga amerikanska skräckfilmer. Pomperipossa hade fått sitt straff. Men så kom hon på att hon i alla fall kunde tröstäta sin nyförtrollade amerikanska skräpmat. Men det gick inte särskilt bra. Skit också! Kranen är i vägen! Jag kommer ju att svälta ihjäl om jag ska vara på det här sättet! Jag kanske skulle ta och gå ut i vedboden och göra en skönhetsoperation med yxan! Tja, varför inte? Då får jag in käket i munnen! Just det, Pomperipossa, klokt val. Så här trist och tråkig ser du ut nu. Men efter skönhetsoperationen blir du så här vacker. Titta vilken skillnad. Ja, så ska jag göra! Sagt och gjort. Pomperipossa tog med sig maten och gick ut på tomten. Där hånade hon de stackars före detta korkade kungabarn. Nu ni era före detta korkade kungabarn! Nu är det snart dags för mig att äta er! Men då plötsligt hoppade den spänstige hovmarskalken fram bakom en buske. Vem är du? Sa hovmarskalken, vilket betydde att han var de före detta korkade kungabarnens hovmarskalk och att han hade hört allt samma och visste hur allt låg till. Det han nu tänkte göra var att ta livet av den gamla raggarkärringen genom att låta henne lukta i hans jumpadoja. Glöm det, din sprätt! Och så förvandlade hon hovmarskalken till en flaska läskeblask. Men då... Min näsa! Ja, jag sopade inte. Nu har du ju en hel måltid, inklusive matchande dryck. Jo, det har du rätt i. Nu ska jag äta och dricka upp allihopa! Triumferade Pomperipossa och klämde i med den obligatoriska skurkförklaringen. Nu finns det ingenting som kan befria er från förtrollningen! Såvida ni inte får höra den allra förfärligaste och mest falsksjungna sången i hela världen! För då
kommer allting som jag förtrollat bli som vanligt igen. Och själv kommer bli ett stort kylskåp fullt med snus. Men det lär inte hända inom de närmsta miljoner åren. Pompidipossa skrattade så mycket att hon fick bakåtvikt av den långa näsan. Och med ett brak ramlade hon baklänges så att näsan siktade mot stjärnorna. Då, ner från stjärnorna, kom en exakt kopia av Lasse Holm. Lasse Holm! Just det, Pompidipossa! Skrattade kopian av Lasse Holm och tvingade Pompidipossa att uppträda och sjunga som Barbra Streisand. Ove och fasa, Pompidipossa som bara gillade gamla Elvis-låtar och annan rock'n'roll, hon kunde ju inte alls sjunga som Barbra. Det var den allra förfärligaste och mest falsksjungna sången i hela världen, vilket betydde att förtrollningen bröts och alla korkade kungabarn var fria, liksom deras fisförnäme hovmarskalk. Alla tre struttade glada hem till slottet igen. Den enda som inte var glad var Pompidipossa. Skit också! Skrek hon och förvandlades med en gång till ett stort kylskåp fullt med snus. Och det var inte ens ett modernt miljövänligt kylskåp, vilket gjorde att hon ganska snabbt hamnade på stadens soptipp. Och har ingen kopplat in kylskåpet Pompidipossa, så står hon väl där än idag och frostar av. Och snipp, snapp, snut, så var sagan över.